titta på det här tältet som jag har på ryggen. Ett femmannatält från Ryssland. Från en fabrik som heter Bereg. Som ligger i Ekaterinburg. Och vi ska plocka upp det ur den här väskan. Och sen ska vi sätta upp det på gräsmattan. Väger 25 kilo. Så det känns, men det funkar rätt bra att ha i ryggläge så här. Vi börjar med att öppna väskan. Vi ska få se prylarna och jag ska försöka förklara vad de används till. Så vitt jag vet. Jag har bara haft uppe en gång innan. Väskan är i något vattentätt material. Den väger som sagt 25 kilo. I den ligger såklart själva tältet. Sparar vi lite grann. Sätter undan det här. Och det här grejen finns på siffran. Spar den lite. Vi har några extra stänger. Materialet är till största delen flygplansaluminium. Fast dessa stängerna är jag inte helt säker på om det känns som plåt faktiskt. De är till för det regnskydd som ingår, som man kan spänna upp framför ingången. Det sparar också. Vi har 4 stycken fickor, tältfickor, som man fäster på insidan av tältet. De är likadana. Blixtlås, plast för prylar, och de sitter med kardborreband. Om man tittar på klipp på lite äldre versioner av det här tältet så var de här fickorna fast monterade, så uppenbarligen så gör de en del produktutveckling. Ingen annan vit ficka. Frågan hur länge den kommer att vara vid den här. Så ligger en glasfiberfilt som man ska ha under kaminen. Ja, det är ett tält man kan ha kamin i. Som ni ska få se. Vi sparar den också. Band. Och sen har vi en väska i väskan. I väskan finns en väska. Och den väskan innehåller tältpinnar. Och det här är ganska schysst. Det är alltså armeringsjärn som man försinkat eller behandlat på något sätt. Den väger nog ett kilo eller 2. Det följer också med 5 stycken sådana här stormlinor. Eller guidelines, jag vet inte vad det kallas. Som man har för att säkra tältet. 50 meter totalt. Ja. Kom. Och sen har vi en liten påse med reservdelar. Lite muttrar och skruvar. Här är justeringen till stormlinorna. Lite duk som man kan reparera med. Något spänne till packhämmarna. Också en annan fin grej med det här tältet. Det här är en, vad ska vi kalla det? Torkhylla. Det känns som ett metallnät. Mjuk metall. Det kommer att sitta sen högst upp i toppen på tältet. Och där kan man då lägga
blöta persedlar för att torka. Ni får se det också. Så, då är väskan tom. Du ser den ser ut att vara en helt vattentät väska faktiskt. Nästan med militär kvalitet på det. Hela den här konstruktionen känns militär. Vilket är positivt. Då ska vi ta och flytta från altanen här och ut på gräsmattan. Och så ska vi försöka sätta upp det. Ja, då kör vi vidare. Hoppas det hörs trots att vi har lite biltrafik i bakgrunden. Ska smälla upp tältet. Och såklart är man rädd om sitt tält så ska man ju ha en presenning. Vilket håll man vill ha den på, jag tror vi tar fin ingång. Ja. Så, sen kryper man in här. Ja, det gick ju ganska fort. Eller vad tycker ni? Nu ska jag gå ett varv runt och rätta till kanterna, slå ut stängerna och lägga ut den här lilla kjolen. Så, då tror jag vi ska koppla loss kameran och så ska ni få en titt hur det ser ut inuti. Ja, då tar vi en titt inuti och då förstår ni också hur det gick till att sätta upp den här. Den är alltså som ett paraply. Innanför här finns aluminiumstänger som går hela vägen ner till golvet. Det ni ser här är skorstenen, eller rättare sagt där skorstenen ska gå ut. 2 dörrar, likadana. Innertältet följer med när man fäller upp. Överallt sitter det kabinhakar. Här uppe, sidorna, ett fönster, innertält, ett myggnät och yttertält. Och sen har vi faktiskt en skiva här, vad heter det? Ett fönster som vi får öppna utifrån. Och jag tar en liten rundtur här. Stången här i mitten skruvar man såklart av när man är färdig. Så den behöver vi inte ha klar. Så.
jag utanför och ska titta på fönstret. Det här är verkligen genomtänkta grejer. Här finns grejer som man kan hänga upp det. Den här lilla stången är till för att hålla det öppet om man vill ha ventilation. Om man vill ta bort det här genomskinliga så kan man det. Och därmed så kan ju det här tältet, det kan ju användas som för jakt och liknande om man vill det. Eller om man bara vill titta ut. Och det var som sagt 2 fönster, ni ser det andra där. Stormlinorna, när man spänt upp dem, vilket man ska göra, så ökar naturligtvis tältets volym, framförallt tack vare dessa. Och alla är utmärkta med reflexer. Kjolen sitter med såna här öglor. En väl tilltagen kjol. Då är vi vid köksingången. Några ord om golvet. Golvet är löstagbart. Det sitter med blixtlås här ute. Man kan ta bort det helt och hållet om man vill. Och på någon av de här modellerna så såg jag att det fanns även som man kunde öppna om man till exempel vill syssla med isfiske. Men det går ju att helt enkelt rulla undan golvet om man vill det bara. Det här är brandskyddsmaterial. Tunga grejer känns. Och sen lägger man då den här filten under glasfiberfilten. Ja, nu ska jag försöka visa vad det här var för någonting. Det här är alltså som ni visar en dörr. Den monteras med kardborreband. Grannens gräsklippare håller på att brinna upp här. Det luktar bränd motorolja. Vi får se. Det får hända något spännande. Ja, välkomna in i IP2-tältet. IP2 förkortning, det står för Universalna Palatka Dwa. Och det betyder ungefär universaltält modell 2. Den här fabriken Bereg. De har ett antal modeller, många större tält också för militärt bruk. Och det här är väl någonstans avancerat hobbytält. Vi ska sätta upp kaminen som ligger i den här väskan. Och man kan köpa kamin med tältet om man vill. De har ett antal olika kaminer. Men även deras minsta kamin tyckte jag verkar vara för stor för svenskt bruk. Jag tänker inte ligga i minus 20 i det här tältet. Men däremot tänker jag använda det svala sommarkvällar, vår och höst. Och då kan det vara gott att kunna göra upp en brasa, kunna torka kläder, göra mat och sådär. Så att jag letade upp en kamin ifrån England. Ett företag som heter Outbacker. Som var liten och nätt, var inte så dyr heller. Och jag har provväldat den utanför tältet tidigare. Men det här är första gången jag ska sätta upp den
inuti tältet. Så, och egentligen ska man då ha den här brandskyddsduken under, men eftersom jag inte tänkt elda så fuskar vi med det idag. Men ni med, den här hittade jag på nätet. Som sagt, jag vet inte var den är tillverkad, om den är tillverkad i England, men kvaliteten verkar helt okej. Den väger 10 kilo. Tältet väger 25. Denna väger 10. De ryska kaminerna är tyngre, men kanske också bättre. De är rostfria, det finns vissa med glas på sidan. Så den här är enkel, liten och nätt. Jag tror den är tillräckligt för mina behov. Och så börjar det regna. Vilken tur. De flesta så här kaminer, de har rör och ben och sånt. Det ligger inuti. Se om jag klarar det utan att sota ner mig för mycket. Sprintar. Ben. Det här känns lite Kina, men det fungerar. De här sprintarna har jag sett på andra billiga grejer från Kina, men de är rätt så okej. De sitter fast med vajrar och det är ju tacksamt att de inte försvinner. Om man vill sätta upp den utanför tältet. Sotfaktorn är väl okänd. Så här långt var det bra. Ja, 3 ben. Vi siktar in den under skorstenen. Och kanske är smart att ha den vänd. Så tar den inte så mycket plats för sängen som ska vara ungefär där ni är. Så. Vi öppnar. Ett av rören har ett spjäll i sig. Så vi närmst. Detta skorstenen tror jag är 60 mm och hålet där uppe är gjort för 90 mm. Jag ska höja er lite så ni ser mig. Så, och då ska jag gå ut på utsidan och öppna luckan på skorstenen. Luckan här. Detta är brandsäkert material och även på utsidan finns ju då brandsäkert material. Då är vi ute och så har jag ett rör kvar som jag ska sätta upp på utsidan. Och vi avslutar även med en gnistsläckare. Så. Som ska säkra att inga gnistor far ut och ramlar ner på tältduken. Så ser alltså själva kaminen ut. Mycket enkel konstruktion. Enkla väggar. En lucka. Ingen särskild draglucka utan man reglerar draget bara genom den här. Och det här läget med den haka där har visat sig ganska lagom. Här uppe kan vi koka mot 2 kastruller för plats. Här har man också en liten spisplatta. Man kan komma åt öppna. Mycket enkel konstruktion. 2 handtag för att kunna flytta den. Och så ser det ut med skorstenen. Och duken här är då en brandsäker duk. Vi har lite luft här emellan 60 mm röret och det är 90 mm rör som ryssarna föredrar. Se om jag gör en krage eller någonting där eller så får det bara vara så. Jag tror inte det kommer in mycket varken regn eller mygg den vägen.
Går vi in i tältet igen nu med kaminen på plats. Och som av en händelse så ligger en sida från deras hemsida framme här. Hur man kan bädda. Jag hoppas det går att se här. Alltså det är lite diffust med 5 man utan kamin. 2 eller 3 med kamin. 1,9 meter högt och diametern i botten är 3,4 meter. Liten tur runt det innan vi fäller ihop för dagen. Jag tycker själv att det är ett kaxigt litet tält. Bara formen i sig är ju häftig. Jag kan också säga att det finns tillbehör till de här, alla möjliga sorter. Man kan koppla flera, man kan ha tunnlar emellan dem. De finns i olika färger, de finns i bastuutförande så man kan göra en rysk banja om man vill det. Så gå in på deras hemsida. Jag är inte sponsrad på något sätt, jag har inte fått någon rabatt. Jag beställde direkt från fabriken och har bara dokumenterat mina första intryck.